Då tänkte jag göra en liten avslutning här och tackar Hasse och Jolanda och alla frågeställare. Men liten avrundning, bara vad är det här Accessible EU som står på skärmarna runt omkring? Det tänkte jag berätta om, och sen lite kort tips. Hur kan vi gå vidare då, så inte det här bara blir en korvstoppningsdag, utan någonting som faktiskt påverkar verksamheten framöver? Ja, Accessible EU, det är något som kallas för Europeiskt resurscenter för tillgänglighet. Och då har man tagline att samarbete för att göra EU mer tillgängligt för personer med funktionsnedsättning. Och det är alltså ett initiativ från EU-kommissionen som kommer att göra ett antal insatser då för att göra det lättare att bygga ett tillgängligt Europa. Stödja genomförande av EU-reglering om tillgänglighet bland annat. Och den här konferensen är ett exempel på det. Vi försöker att underlätta för er som berörs att leva upp till kraven som är på väg nu. Stärka förmågor, ja, men det är ju också en del av det vi håller på med idag. Men det kommer komma rapporter på resurscentrets webbsite som kan också vara någonting för er att ta del av, där ni kan lära er mer till exempel. Öka samarbete. Vi har ju försökt att bjuda in olika aktörer här för att ni ska få träffa varandra. Vi la en halvtimme på fika för vi tror att det är viktigt att prata med varandra. Jag kommer också tipsa om olika nätverk som ni kan gå med i om ni vill fortsätta samarbeta. Centret kommer att dokumentera och dela goda erfarenheter. Det kommer också att dokumentera hur ser regleringen ut i alla EU-länder. Så att det blir lätt att hitta det och jämföra om ni nu ska göra affärer i hela EU. Det ska ju vara samma regler, men de kanske har lite olika hur man presenterar och lite olika knep och verktyg för att klara av kraven. Det kommer att vara evenemang i alla EU-länder. Det här är det första i Sverige. Kommer några till i Sverige och totalt 88 stycken i Europa varje år. Och man gör också en del studier. Så jag kommer att höra av mig till några av er och försöka få lite koll på hur är läget hos er. För att kunna rapportera in lite grann till en sammanställning då i Europa. Så det är några exempel på hur resurscentret Accessible EU ska jobba. Centret drivs av det spanska funktionsrättsorganisationen Fundación ONCE, hur man nu säger, jag kan inte spanska. Men de driver det här och vi har faktiskt två besökare från ONCE. You visitors from Spain, welcome. And I hope you understood something today. I don't know if you understand Swedish, but these friends are from ONCE. Okej, och sen är det ett antal andra partners, bara av European Disability Forum är en intressant part som ju är liksom släkt med TORs organisation, Funktionsrätt Sverige, fast på EU-nivå kan man säga. Och sen finns det experter i alla EU-länder och jag är då expert för Sverige. Jag jobbar till vardags på en konsultfirma som heter Metamatrix, men en del av min arbetstid så har jag liksom blivit uthyrd till Accessible EU. Så jag är det svenska kontoret helt enkelt. Så ni får jättegärna höra av er till mig om ni har frågor och förslag kring Accessible EU. Som sagt, två konferenser till i Sverige i år. En konferens i Stockholm 16 november. Det kommer vara med fokus på persontransportaktörer, alltså flyg, buss, tåg och färjetrafikoperatörer. Så det är lite annan målgrupp. Några av er kanske passar i båda. Sen blir det en träff nere i Malmö också. Och då är det också på GoToTen. Förresten, tack så mycket Internetstiftelsen och GoToTen för att vi fått vara i era fina lokaler. Supertrevligt att vara här tycker jag. Och en glad sak att reflektera över, om jag får vara lite personlig, det är att förra gången jag pratade om GoToTen, då var det kanske så här många anmälda, men det kom en person. Och det hade ju att göra med corona. Det var ganska många som följde på nätet. Men det var en person i lokalen. Idag är vi fullsatt i stort sett. Och det är mycket som är jobbigt i världen. Men corona är borta. Det är härligt. Så roligt att få fika och mingla med er. Tycker jag. Ja just det. Det finns corona men det är inte lika stor grej nu. Lyckligtvis. Men GoToTen har också en lokal i Malmö och där ska vi vara 30 november. Och då blir det lite mer generellt och inte så här specifik sektor utan alla i Malmö och trakten omkring som är intresserade av tillgänglighet. Där hade vi lite, i Stockholm
Det är sådana här eftermiddagsträff där. Radisson Blue blir det. Bland annat med PTS som partner, med även Funktionsrätt och några andra aktörer. Och i Malmö blir det då ett samarbete med nätverket T12T som jag kommer tillbaka till. Men vad kan vi göra för att gå vidare då? Ja, när ni kommer hem från det här, ni har kanske lärt er en del och grubblat en del. Men ni skulle kunna lära er mer, och kanske har ni kollegor som behöver lära sig mer också. Och då tänker jag att användarbehov är viktigt. Vi hade ju med användarrepresentanter här. Lagkrav kan vara viktigt. Och vad finns det för lösningar? Det är tre områden som vi behöver jobba med och kartlägga. Men sen måste vi kolla, hur är det med våra befintliga system? Klarar de kraven idag? Vi måste börja jobba bort bristerna så vi hinner till 2025. När vi har fixat så måste vi verifiera att det faktiskt blev bättre. Och så måste vi dokumentera, kom ihåg det där. Man måste ha dokumentation av hur det är läget egentligen, så man kan lämna ut det till tillsynsmyndigheter när de eventuellt begär det. Då har vi kommit en bra bit. Men sen måste vi ha rutiner för att förhindra framtida hinder också. Vi måste ha någon som är ansvarig och följer upp. Vi måste fixa alla mallar så vi inte systematiskt bygger mer otillgängliga saker. Vi måste jobba med våra verktyg och metoder så att de ger bra stöd för att bygga tillgängligt. Följa utvecklingen, det förändras. Det kommer som sagt nya standarder. Standarderna som finns idag, de följer inte riktigt direktivets krav 1-1. Utan de håller på att justeras så att de ska bli mer ändamålsenliga. Och de förväntas inte vara klara förrän strax efter att direktivet börjar gälla. Vilket är lite frustrerande. Men så ser det ut. Så vi behöver följa utvecklingen. Och det är inte bara standarder, utan det är också föreskrifter och liknande som kommer successivt. Och så utvecklas ju verktyg. Och det här med AI till exempel som Sinan tog upp. Det har ju förändrat spelplanen sedan regeringens konsekvensutredning. Som var bara ett par år sedan. Så saker förändras. Och fortsätt att dela erfarenheter. Här är några tips var ni kan dela erfarenheter. På Facebook finns en grupp som heter Tillgänglighetstruppen. Den tycker jag är bra. På Slack finns det en kanal som heter T12T. 700 tillgänglighetsnördar med mig och några till där. Det där systemet som heter X nu för tiden, där finns det lite taggar. Ally, eller A11Y står för tillgänglighet, kan vara tips. Eller EAA för European Accessibility Act. I Sverige finns nätverken t12t.se som vi då ska samarbeta med för eventet den 30 november. Sen finns det en förening som heter Svensk Tillgänglighet för er som vill jobba lite mer brett, inte bara IT och liknande. På nordisk nivå finns IAAP för er som är tillgänglighetsexperter. Och så finns det en liten grupp V3C-kopplad som är Nordic Accessibility Group. Vilket passar bra att säga idag för att V3Cs Nordenkontor är här på Internetstiftelsen. På EU då, EU-nivå så finns Accessible EU. Och här är en sån här QR-kod igen. Och om ni vill kan ni scanna den och skriva upp er om ni vill få mer utskick och sånt. Nu kan det nog vara så att eftersom ni signade upp för att komma hit så kommer ni kanske få dem ändå. Men om inte så går det att scanna den. Vill ni höra av er till mig med förslag, frågor, synpunkter så har jag adressen par.lannero@metamatrix.se. Och jag vill tacka er som var här och alla talare för en jätteintressant dag tycker jag i alla fall. Hoppas att ni alla har haft nytta av det och att era kunders användare kommer att få ännu mer nytta av det framöver. Nu går det väl att stanna kvar och mingla ett litet tag här, ni som är på plats. Men ni som är på nätet, jag tackar så mycket. Hoppas vi ses online eller på ett kommande event. Och ha en bra kväll.